Sådär! Hur många trianglar finns det som har omkretsen 15 cm och sidor med heltalsmått? Och då tänker jag skriva OBS. Sådär. Eh, och då är det så här att summan av de båda kortare sidorna är alltid längre än längden av den längsta sidan i en triangel det kan ju vara så, till exempel om vi har en liksidig triangel, så är ju sidorna lika långa. Och Då kan man välja då två stycken av de här lika långa sidorna och säga det här är de båda kortare sidorna. Så blir ju summan av deras längder alltid längre än den här ensamma sidan. Så summan av de båda kortare sidorna är alltid längre än den längsta sidan i en triangel. Och det här gäller alltid. Det här är ingenting som gäller bara ibland utan anledningen till detta är så här. Om vi säger att det här är den längsta sidan och så säger vi att det där är den ena korta sidan och det där är den andra korta sidan. Så kan aldrig de här spetsarna på den och den ta ihop med varandra och vi kan inte få en en triangel. Utan för att vi ska ha en triangel så måste ju den här sidan då som vi kan snurra runt med hur vi vill. Den måste ju ta i den där sidan. och Då kommer längden på den och längden på den tillsammans att vara längre än den här längsta sidan som är den där sidan. Så det är det det här går ut på. Och Det här betyder då att den längsta sidan i en triangel kan aldrig vara större än halva omkretsen. Så längsta sidan. Vi kan skriva det med en annan färg här då. Längsta sidan kan aldrig vara längre än halva omkretsen. Sådär. Och Det betyder ju, att, eller anledningen till det, det är ju det att om den längsta sidan är längre än halva omkretsen då finns det inte så mycket längd kvar till de här kortare och då blir summan av dem mindre än halva omkretsen och då kommer man inte att kunna uppfylla det här. Så i vårt fall här så tar jag 15. Och så delar jag det med 2. Så får jag 7,5 cm. Alltså hypotenusan. Eller längsta sidan. Vi kan skriva det så. Längsta sidan. kan inte vara längre än 7 cm. För nu skulle vi ha heltalsmått, så antingen 7 cm eller 8 cm. och Har jag då 8 cm så då är det över halva omkretsen. Så det går inte. Så då tänkte jag rita lite grann. Om vi har då 7 cm här. Då har jag ju 8 cm kvar till dess att omkretsen blir 15 Och De här 8 cm är mer än 7 så det är okej. Okay. Jag uppfyller det här alltså. Och Sen så får jag välja hur långa sidorna ska vara. Det spelar ingen roll. Då. Det enda som är det att om den ena sidan är 5 cm och andra sidan är 3 cm så är det samma fall som om jag byter längder på de här sidorna. Så det blir inte två stycken olika trianglar, då, alltså 7, 5, 3 eller 7, 3, 5. Så, där. så Vi låter den ena här nu vara hälften av de här åtta som var kvar, så vi har en som är 4 cm. och så sen har vi en till längd som är 4 cm. Och Då kan jag ju skapa en triangel. De här två tillsammans är 8 och det är ju längre än den där som är 7 Sen så får jag ett fall till då där den här fortfarande är 7 cm, den längsta sidan. Men jag ökar på den här sidans längd. Så jag ökar den till 5 cm. Och Då måste jag minska den andra till 3 cm. Och Det här är ju samma sak som att öka den en centimeter och minska den en centimeter. Så det blir inte två olika utan vi får ett sånt här fall. Och så sen gör jag samma sak igen. Jag behåller den längsta sidan som 7 cm. Och så ökar jag sidan som var 5 cm till 6 cm. Och då måste jag ta den här längden från den här kortare. Av ja, de här två, så blir den 2 cm. Sådär. 7 ehm, plus 6 plus 2. Det är ju fortfarande 15 cm. Och så sen kan jag göra det här en gång till. Och då får jag 7 cm. Sen får jag en till sida som är lika lång. Det är ju helt okej. Okay. Och så Sen så får jag en längd som är en centimeter. En centimeter. Så De två kortaste det är ju den här som är en cm tillsammans med en av de här som är 7 cm. De är 8 cm. 8 plus sju, det är 15 Men om jag nu ökar den här ett steg då blir ju den 8 cm och då måste jag minska den så då blir den 0 cm. Då blir ju den här den längsta sidan och den får ju inte vara längre än 7 samtidigt som den här tredje sidan inte kan vara kortare än 1 Så jag kan inte fortsätta på samma sätt här då, utan jag måste komma på ett nytt sätt för de återstående. här då. Och Det jag då gör är att jag minskar den längsta sidan med 1. Så att istället för att ha 7 så får jag 6 cm. Sådär. Okej, okay. och nu är det så att den här måste vara den längsta sidan. Så det jag kan göra är att jag kan skapa en till, triang eller till längd som är 6 cm. Och så ser jag hur många centimeter är kvar? då? Jo, det är 3 centimeter. Så den sista sidan är 3 centimeter. De här tillsammans är 15. Och Den plus den är ju 9 och De är längre än den där då som är 6. Och Med hjälp av de här så kan jag skapa en triangel. Så Det där är ju ett alternativ. Sen kan jag då minska den här längden med 1 samtidigt som jag ökar den längden med 1. Då får jag nästa fall 6. så Minskar jag den så får jag den till 5. Så 6 cm 5 cm och då blir den 4 centimeter. Sådär. Om jag gör samma procedur igen så minskar den med 1 och ökar den med 1 så får jag att den blir 4 och den blir 5. Och Det är samma som jag redan har. Så Här så har jag fått alla alternativ som är möjliga. Och Sen då så får jag helt enkelt minska den, minst, eller den största längden med 1 igen. Så Då får jag 5 här. Sådär. Då delar jag upp den återstående längden som är 10 i två delar. Så att alla 5 cm alla tre sidorna är lika långa, 5 cm ehm, Och Här kan jag ju då ju inte, om jag minskar någon av de här sidorna med 1 och ökar någon annan sida med 1 så får jag ju någon av de här alternativen. då Så jag har kommit fram till vägs ände. För om jag tar och gör den här ännu kortare, om jag gör den 4 centimeter, ja, då måste jag ta och öka eh, på något sätt eller så att jag får någon annan kombination. Så här. Så det här är de olika alternativ som finns då på trianglar som har omkretsen 15 cm. Så Svar Det finns. Så får vi räkna hur många alternativ det finns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 möjliga trianglar. Se ovan. Då kan man få måtten på de här olika trianglarna också om man vill.